Hej hörni! Idag tänker jag laga revbensspjäll. Jag kommer glasera den med vitlök och rosmarin. Och oavsett vilket kött ni ska tillaga, se till att köpa bra kött. I butik så brukar personalen vara väldigt kunniga och Isabelle här har hjälpt mig att ta fram ett riktigt bra revbensspjäll. Ja. Den här hoppas jag kommer bra. Tusen tack! Varsågod! Revbensspjäll hörni, till julbordet. Det kan ju inte bli så mycket bättre. Jag kommer servera en gräddstuvad savojkål till revbensspjället och en glasyr då på vitlök, rosmarin och sirap. Jag kommer börja med att koka upp revbensspjället och det är för att få det mört och fint. Sen bakar vi det i ugnen med glasyren på då. Morot, vitlök, rosmarin och gul lök. Det kommer vi låta fräsa. Det fräser vi så att de släpper lite smak. Sedan har vi i hela revbensspjället i grytan. Saltar och pepprar. Och sen slår vi på ungefär en liter vatten eller tills det täcker hela revbensspjället. Och då drar vi på lock och låter det koka. Det här kommer ta ungefär en timme. Det viktiga är att benet nästan släpper så det inte blir segt. Och efter en timme stoppar vi det i ugnen helt enkelt. Vi låter det koka på. Och medan spjället kokar så passar vi på att koka ihop glasyren. Den kommer behöva puttra ett tag också. Vi kommer behöva vitlök och rosmarin. Vitlöken pressar vi och skalar av. En kvist rosmarin. Ungefär 2 matskedar äppelcidervinäger. Häller i vatten och avslutar med ljus sirap, ungefär 2 deciliter. Det här är ganska löst nu i början, men när det får stått på koka ungefär en kvart så kommer den tjockna till sig lite. Se till inte att koka alldeles för kraftigt för då bränner det fast nämligen. Vi låter det koka en stund. Då så, medan glasyren får reducera ner och spjället kokar så steker vi på savojkålen och stuvar den. Jag hackar schalottenlök som jag vill vända i stekpannan. Och savojkålen strimlar jag då i långa strimlor. Lite salt och peppar förstås. Det är ganska läckert när savojkålen får en liten bränd och brun yta. För att sudningen ska bli lite tjockare så behöver vi lite mjöl. Vi tar i ungefär en matsked mjöl, strör över och rör om ordentligt. Häller i ungefär en halv deciliter vitt vin. Och vänder kålen ut. Och sist har vi ungefär en deciliter grädde. Den här får stå och puttra nu en liten stund. Det kan vara gott att savojen inte blir alldeles för mjuk så att se till att smaka av den om en liten stund. Så hörni, då har spjället kokat färdigt. Nu är det bara att baka den i ugnen i 200 grader ungefär 45 minuter. Se till att glasyren täcker hela spjället och efter 45 minuter så kommer den bli vackert brun. Så vi stoppar in den. Då ska vi se. Då har vi spjället så där vackert brun. Tar vi bara savojen och lägger upp på ett fint fat. Och hela spjället rakt på. Garnera med lite rosmarin. Sådär! Då har vi det. Revbensspjäll glaserat med
vitlök och rosmarin tillsammans med stuvad savoykål. God jul!